fan ska vi elda upp dem här? De försökte med det i Berlinbunken, men man kunde identifiera dem med hjälp av tänderna efteråt. Ja. Snälla, jag försöker äta här. Du, jag kan inte tänka mig någonting viktigare att prata om just nu. Kan du det? Så du måste fatta att vi har två lik som vi måste bli av med. Och du kan också åka dit. För medhjälp till mord. Min bror Thomas jobbar på en charkuterifabrik. Jaha, vad spännande. Jag jobbar på den där charkuterifabriken 3 somrar när jag var tonåring. Jaha, jag jobbade på Sabbatsbergs sjukhus, men det hjälpte inte mig. Jag jobbar som flyttgubbe. Nej, men snälla Roger, håll käften. Jag kan om jag vill få tag på min brors nycklar och hans passerkort. Man jobbar alltid skift på skärkfabriken. Det behövs alltid folk vid köttkvarnarna. Hallå, är du ny här? Det här, det är Uppklamp.